Jo, jag har varit sjöman sedan jag var ung och alltid älskat och varit på segelfartyg. Och när utgrävningarna, när de hittade det här vraket, då blev jag intresserad. Och sen efter ett tag så började jag jobba med gänget som skulle bygga det här skeppet. Och sen blev jag ansvarig för riggningen av fartyget. När jag fick frågan om att ta ansvar för det här, då sa jag nej, för jag har inte byggt någon sån här innan. Och då fick jag svaret att det har ingen annan heller gjort, för att de är döda sedan flera hundra år. Så då började. Men man fick börja med forskning, åka runt, titta på olika museer och arkiv och hitta tabellverk och liknande. Sen så börjar man konstruktionsarbete och sen börjar man en produktion. Och det har tagit 10 år, så att det är ett stort jobb, mycket folk inblandade. Att alla dimensioner, material och allting är original. Vi har inte gjort någonting som vi inte har belägg för genom dykningarna, genom fynden vi hittar eller genom samtida fartygsmodeller och så. Så att vi har studerat och så har vi byggt och så har vi sammanfogat på exakt samma sätt som vi gjorde förr i tiden. Det här är platsen vi styr ifrån. Så här kommer jungmännen. Så står man, här står man två, eller i hårt väder kan man vara 4 man som styr här. Och då är det bara att lägga över så här så svänger fartyget. Och denna ratten här är förbunden med rokulten 2 veck ner med det här repet som är gjort utav 14 finska älgar. För vi vet att finnar är starka och sega, så därför så har vi tagit finsk älgskinn och slagit det här repet. Men normalt sett så får de en kompasskurs som ska hålla då. Så det är en 1700-tals konstruktion som fungerar alldeles utmärkt. Jag har inte haft några som helst problem. Jag seglar med samma rep hela den sträckan. 30 000 sjömil, över 30 000 sjömil. Vi har också använt gamla navigationsmetoder. Jag har använt 4 olika typer av navigationsmetoder under resan. Dels fullt moderna med GPS och annat, och dels gamla metoder. Detta är som en, det heter pinkompass, men det är en slags loggbok man placerar där hur långt man har gått och i vilken riktning under vakten. Så kan officeren senare summera hur långt man kommer på vakten i kastdödräkning. Vi har använt olika typer av astronomisk navigation och så från 1700-talet. Och man kan säga så att med alla de här metoderna hade vi hittat Kina. Så att vi hade varit helt oberoende av moderna hjälpmedel, men det var ett krav att vi skulle ha det. Vi har 26 handsydda segel och segelytan är 2000 kvadrat när vi har allting uppe. Jag har sytt 3000 kvadrat och bara i ett utav stormärseglet där så är det 28 000 stygn i grov segelyx. Så det har suttit ett antal segelmakare och sytt i flera år för att få de här segelytorna. Vi har ju, de sitter belagda under råna, men sen så kan vi också föra ut segel utanför de här råna så det blir ändå större segelyta. Och så har vi mellanstagsegel som vi sätter här emellan. Så när vi har allting uppe på passadvindarna, då seglar vi med 26 segel. Och det är jättestora segelytor och tungt. Största seglet väger 400 kilo när det är torrt. Vi har toppat 12 knop, men det är för mycket för sånt här fartyg, för stora påfrestningar. Men vi har legat långa
tider. Vi har gjort dyngsdistanser på över 200-215 distansminuter. Det vill säga nästan 9 knop i snitt. Ja, det är ett unikt skepp. Jag har varit på många olika segelfartyg och kommit in i hamnar och så. Men vi väcker aldrig sån uppmärksamhet. Det är något som berör folk detta. Det är imponerande på något sätt att se det här, utsmyckningar och annat. Och den här riggen som är riktigt gjord, alltså i hampa och naturmaterial och segel i linneduk och så vidare. Så att det är ingen fejk, utan det är ett riktigt fartyg. Och det är inte så flott och fancy som många andra med vitskurade tikdäck och mahogny och sånt. Men det berör folk, och jag tror det också appellerar lite till äventyr och spänning och kanoner och lite pirater och det hela. Jag tror att det är många som tycker det är väldigt spännande att komma ombord och se fartyget.